Det finns två titlar att vinna. CHL och SHL. Frölunda går alltid för båda. Årets första CHL-resa började i Wien och Erste Bank Arena. Patrik Karlsson och Anders Grönlund vilade match 1 och grillades utomhus. Resten förberedde sig för en match inomhus. Viktigt för kvällen. Hur skulle laget spela i powerplay? Alla här. All right. Start with their our breakouts. They're going to try to lock the right side of the ice. They want to push the teams to our right side, their left side. Så här på matchdagar så håller vi det ganska kort med fokus på våra motståndare. Lite grann tendenser i deras box, hur de ser ut och vad vi förväntar oss att möta ikväll. They force a lot of turnovers right there, so we got to make sure if we're coming out, we'll talk about how we want to come out and how we want to enter. But if we are coming into their little wedge there, we got to have speed, we got to have middle support, and we got to drive those pucks as deep as we possibly can and have that inside guy come with us, okay? Dagarna inför emellan matcherna och under veckorna på hemmaplan då fokuserar vi egentligen bara på hur vi vill se ut och våra aktioner ut efter det systemet hur vi spelar i powerplay. Jag försöker få dem att prata så mycket som möjligt. Det är de som ska ut på isen och utföra jobbet liksom, så att jag försöker låta dem prata så mycket som möjligt. Vi har smarta killar i powerplay i alla fem gubbar egentligen. Ryan, Newell, Janaway är väldigt drivande i de där samtalen. Jalle också. Så att jag försöker få dem att prata så mycket som möjligt. If they got a chance to go, they're gonna come at you there, coming back. So make sure that you get a little bit of help or use the net to lose some, because they're not gonna stick with you, but they'll get on top of you early. And then they'll prioritize coming home, having numbers home, right? So. You know they're going to have done their homework as well, right? So we see a different look from what we've prepared for here right now. Get together, all five, let's talk it out, find a solution, right? Don't go your separate ways on your different separate islands there. Talk it out and solve it. Okay, boys? That's it. Ha ett säsongskort tillsammans. Köp på frölundaindians.com. Du kan inte vara i Wien och missa Wien. Medan Frölundas spelare förberedde det sista inför match på hotellet åkte delar av ledarstaben in till en av Europas mest kända stadskärnor. Ja, man tycker det är roligt att få se nya spännande saker man aldrig sett förut och få se delar av världen. Tänk att få göra det i sitt jobb, det är en grym förmån tycker jag. Så att, vi tog chansen där och drog in till centrala Wien när vi hade några timmar ledigt. Det är såklart väldigt trevligt. Det är inte så ofta man åker ner till storstäder som Wien och upplever. Så det gäller att passa på när man kan mellan matcherna. Så här. Wien har ju faktiskt aldrig varit så där. Men det är lite spanska ridskolan, lite härliga kyrkor gillar jag. Det är lite jag, så att det är ju väldigt trevligt det här till exempel. Kristoffer Martin fick kika på kyrkor och alla fick äta en bra schnitzel. Wien, en stad där många på spårets svar gömmer sig, håller den mäktiga spanska ridskolan. Det var en häftig historisk byggnad och så lade man ju märke till de här hästarna som gick mitt i stan. Lipizzaner, hästarna som de tränade där, det var spännande att se. Jag fick några fina selfies framför spanska ridskolan där och så hade jag domen där också bakom mig. Så att jag hoppas att nunan syntes och domen samtidigt. Det var lite lurigt, jag hade lite för kort arm. Jag ska ha haft en selfie-stick. Ett av landmärkena i Wien är Stefansdomen. Ett självklart stopp på sightseeing-turen. Ja, otroligt mäktig. Man svårt att begripa hur man kunde bygga de här historiska verken för så länge sedan. Jag tror de började bygga det någon gång på var det 11- eller 1200-talet. Liksom. Helt otroligt med tanke på höjden och arkitekturen. Så det var spännande. Tufft att vara busschaufför i en stad som Wien.
Ja, det var en svår match. Jag tycker vi blev lite tagna på sängen av iskvaliteten där. Det var otroligt svårt att få pucken att ligga flat. We go to see Vienna who didn't make it beyond the group stage last season take on Frölunda who exited at the round of 16 last time. Frölunda inledde svagt, långt ifrån lika samspelta som en österrikisk stråkorkester. Chanserna fanns, men ändå fick man se sig släppa in första målet. Första perioden där vi höll på att riktigt ställa till det, men mattan räddade oss. Sen hade vi hade jobbigt ända fram till vi fick ett 5-3-läge och gjorde 1-1 där sen. Sen gick proppen ur. Mål, mål och mål. Frölunda vände underläget och hittade nätet 3 gånger på 2,5 minut. 3 goals in 2.5 minutes. Though Joel Lundqvist took full advantage, Genoa and Ryan Lash with the assists on this one. Linus Nässén fick göra första A-lagsmålet. Och Max Friberg nätade igen. Det blev en lyckad första kväll för Frölunda Indians i CHL. Och det stod klart att Shay Genoway kommer bli viktig för säsongen. Ja, han har ju varit jättebra de här matcherna i inledningen och en otrolig offensiv kraft med en grym skridskoåkning. Men det härligaste är ju hans lynne, att han är så på och så fokuserad på liksom laget och det vi ska göra där ute. En härlig energiklick. Sen flög laget vidare från Wien till Zürich. Ni har följt med dem tidigare, Jesper Emanuelsson och de andra unga spelarna i Frölunda. Under morgonvärmningen spikades truppen och Jesper, Filip Westerlund och Patrik Karlsson var de tre som stod över. Killarna bestämde sig att besöka Zürich. Ja, kommer vi in till min kära roommate. Hur mår du? Ja, bra, hur mår du? Vad kollar du på, tennis? Oh. Vad spelar på matchen? Nej, det är ju pris. Hur är det igår ju? Det är slut på batteriet, tror jag. Mm, det måste vara det, sen de blinkar rött. När de blinkar rött är det slut. Vad tror vi då? Tar han sista sättet här, eller? Ja, faktiskt. Jag tror han löser det. Han har ju rutinen också. Ja, det är så trevligt på Downtown Zürich. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Kul att se dig. Ja, detsamma. Tjena, Fille. Tjena, Jesper. Vart kör vi? Vi ska ner till Downtown Zürich. Spännande. Nu sitter vi här i lobbyn och väntar på Purre från isen. Jag skulle säga att den är rätt lik Göteborg faktiskt. Med allt samlat på ett ställe och med ån som går, rinner rätt igenom. Sen är det spårvagnar där nere. Ja, men det är som sagt liten storstad skulle jag säga att det är. Bättre Götes. Ja. Kolla på deras så här, lite speciella grejer. Inte bara kolla i butikerna heller. Utan vi gick och kollade på olika kyrkor. De hade några stycken där inne. Då gick vi upp på en lite mindre och då var det så här gatustenar på marken. Så här små gator, 1,5 meter breda. Så här, sen kom man fram till ett stort torg med kyrka och då var det ett bröllop där inne. Och sen var det speciellt roligt när man hittade någonting att köpa. Jag och Jeppe slog till. Så det, ja, jag köpte ett par skor och han fixade ett par byxor. Ja, nu är vi på väg efter ett... kaffedags. Ja, lite fikasund och...
vila benen lite. Yes, så nu har vi hittat dagens fik här. Det är konditorie. Schuber. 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 Vi ser om vi hittar något gott. Häng med. Vad blir det för beställning på det? Blev inget. Blev inget. Det blir en kaffe. Fille. Ja, en kaffe. Och nu maräng. Ja, och här kör vi en varm choklad med någon mango panna cotta. Vi får se hur det blir. Vi återkommer med betyg. Börja med Jesper. Ja, men jag skulle säga att min varm choklad var mycket bra. Mycket bra. Samtidigt som min panna. Ja, men den får lägga ett betyg. 1-10. 1-10 till och med. Mm. Men då får den nog faktiskt en 8 av alla varm choklad jag druckit. Såg med lite grädde och kanske marshmallows på toppen. Panna cottan här, den gick ju väldigt fort. Det är ett bra betyg, så den får också en 8 tror jag. Ja. Kaffet, utsökt. Väldigt bra kaffe. Ger en 7,5. Sen var den här, kolla, här har vi lite citronkräm i den också. Mycket, mycket gott. Det drar ju ner betyget. Tycker du? Ja, det drar upp för mig faktiskt. Det var väldigt bra. Så jag skulle säga att den får en 9. En 9? En 9 av 10. Oj. Mm. Jag är väldigt nöjd med mitt val. Till första början så är det ju lite tråkigt att man inte fick spela. Man hade ju vaknat upp med tanken att man skulle spela liksom. Men sen när man fick beslutat att man fick vila, då var det bara att stänga av knappen och fokusera på annat. Match. Frölunda mot Zürich i Hallenstadion. Filip och Jesper fick stå vid sidan och titta på. Så var planen från början. Det är just det att suget, att vilja spela. Att inte stå på sidan och kolla på när i 2,5 timme. Utan man vill ju vara på isen och leverera. Övriga laget värmde upp och kände på isen in i Hallenstadion. Men något stämde inte. Vi började med att Kristoffer kom till och sa att det kanske var dags att spela. Så då blev jag helt paff. Frågade vad var som hade hänt liksom. Men sen hade fixare ordnat dem så att de kunde lösa in mig på något sätt. Så det var Sjöström och Rönnberg som fixade till det där. Med bara minuter kvar till nedsläpp kom beskedet. Viktor Ekbom var tvungen att kasta in handduken, skadad. Ja, det var väldigt stressigt. Jag hade, vad tror jag, 13 minuter på mig att byta om och förbereda sig någorlunda. Det är någonting man inte vill göra, men ändå vill. Liksom. Det gick bra till slut, liksom, men det är inte någonting jag skulle vilja göra om. Man vill ju göra sina rutiner som man har innan match och fokusera i några timmar innan. En kamp mot klockan för att hinna till matchen. När övriga laget avslaget gjorde de sista förberedelserna. Like Sebby said here, hey boys, that a couple slow starts. Let's change that tonight. Let's just focus on the first 10 here. Time for some clicks. Couple boys back in the lineup. The Green Machine is back tonight. And Ollie took a month off after his hat trick, but he's back. Jag tänkte inte så mycket faktiskt. Jag bytte om så fort jag kunde. Sen kom jag inglidandes under nationalsången. Så det var ändå roligt att komma ut bland på isen bland killarna. Filip hann till matchen och kunde vara med från start. Det var lite nervigt faktiskt. Se om man skulle vara tokfloppa eller om man skulle vara helt okej. Liksom. Så jag fick mjuka till mig lite under nationalsången, så det var lugnt. Matchen tyckte jag gick förvånansvärt bra med tanke på omständigheterna.
Sen kunde det ha gått bättre såklart, men jag är nöjd med det. Matchen blev tuff och efter en period hade Zürich ledningen, trots Genoways ord om en bra start. Men Frölunda kom tillbaka. Max Friberg visade att hans form är bra och kvitterade till 1-1. Efter ännu ett mål i baken visade Gustav Lindström prov på ett bra skott och gjorde två lika. I paus pratade Roger Rönnberg om vad han ville se. Om vi ska börja styra den här matchen så måste killen närmast puck vara mycket tydligare och gå ut. Pack! Vi måste jobba på att ta bort alla jävla avstånd. Egen zon. När de kommer in första lägena här, skjuter, går ner dit. Hit med ett. Matchen blev en rysare som inte kunde avgöras på full tid. Efter en mållös förlängning startade straffläggningen. Frölunda hade matchboll men fick se sig slaget. Fredrik Pettersson skickade hem Frölunda till Göteborg med bara en poäng. Ja, det satt hårt inne. Vi tog över spelet i speciellt i tredje perioden. Och hade hårt tryck men fick ändå inte in pucken. Så det var ju bara synd att det tog sig hela vägen till straffar och de kom med avgörandet. Hem till Sverige, hem till Göteborg. Vi ses i nästa avsnitt. Nu börjar SHL.